Ja, Ted, grattis på födelsedagen. Först och främst, ganska bra sätt att fira den på, va? Ja, tack så mycket. Verkligen, speciellt när jag har så mycket fans här. Och jag vet inte om jag har sett så mycket fans innan på det här sättet. Och, det kändes väldigt kul när de sjöng för en efter matchen också, så värmde hjärtat. Hur mycket betyder fansen för er i en sån här match? Såklart, det känns nästan som en hemmamatch emellanåt. Så att, vi har bra tryck hemma och får vi bra tryck här så är det klart att man får den här lilla edgen att kunna prestera lite bättre. När, om inte allting skulle vara på sin plats annars så får man ändå den här lilla extra biten som krävs för att kunna kriga under en hel 60 minuters match. Och ni lyckas knipa segern här idag. Hur är din syn på matchen? Men mycket böljande fram och tillbaka tycker jag ändå. De började bra och starkt och sen tycker jag att vi krigar oss in i det och ger verkligen inte upp utan kommer tillbaka och lyckas knipa 2 poäng här nere. Det är väldigt starkt gjort efter att ha legat under med 3-1 så det ska vi vara stolta över varandra med. Tack så mycket. Tack själv.